Denna vecka börjar med att vi lastar altanen och räcket som tidigare omgärdat vår visningsmodell och Vita huset 50. De lyfts omsorgsfullt på plats och lastbilen för transport norrut i landet. Den här helgen har vi vår julkampanj här på Morgan Nyman AB. Fredag, lördag och söndag mellan 11 och 15 är ni välkomna hit för julmys i dagarna 3. Vi har kampanjpriser på flertalet villavagnar och bjuder på lättare förtäring vid bokning. Välkomna till oss i helgen. Därefter är det dags för själva visningsmodellen Vita huset 50 att lyftas och säkras för transport. Detta imponerande hem, 12 meter långt och 4 meter brett, rullar iväg mot sin nya ägare som vi är säkra på kommer att bli väldigt nöjd med sitt nya boende. Samtidigt i fabriken närmar sig arbetet med Vita huset 75 i vinkel sitt slutskede. Här spikas och målas foder kring dörrar och fönster för att ge huset den perfekta finishen. Inne i huset pågår installationen av vitvaror som nu kopplas in och monteras med precision. Veckan avrundas med ännu en transport. En begagnad villavagn lämnar vårt lager i Häggum och beger sig mot sin nya destination. Följ oss på YouTube för att se vad som händer behind the scenes i vårt arbete att hjälpa våra kunder komma närmare sina drömmar.